jag här i Nordstans P-hus, läppstiftet bakom mig, för att ta mig till inspelningsplatsen. Idag ska vi spela in där borta, på Sankt Eriksgatan. Sen ska vi ha break. Och då kommer teknikerna och de andra poliserna komma hit. För att det vi ska göra sen är det speciella klippet. Förutom närbilderna på Just det, alltså, jag har med mig kort ris. Ja. Där, där man ser en av poliserna som säger, ja men ring in det. Och så följer man honom. Ja, går ut på balkongen. Kameran stannar ungefär där du är nu. Hur känns det, Fredrik? Mycket bra. Du är solbränd? Ja, bestämmer du det. Jag tänkte att jag får se mig själv med filmen och plädera. Vad säger Robin? Är ni inte lite väl solbränd? Inte än så länge. Vin och Nordström. Vi gillar inte varandra alls. Egentligen. Och därför är det extra kul med den här väggen. Oops. Har vi sett? Hur känns den då? Ja, det känns fint sådär. Det är bara bra. Det är bara bra sådär. Det känns fint. Nordström, din lille porrsurfare. Robin, en knife också. Lyssna inte på honom. Lyssna inte på honom. Oh, snyggt. Men vi rullar den här så ser vi bara vad som händer liksom. Måste väl någon säga till om jag ska börja från början. Älskar den här gillan. Den väl inte. Ja, det är bara att hugga på, du. Rulla. Så, nu är klockan snart 9:30 på kvällen och vi är klara för idag. Bakom mig är en jätteschysst utsikt. Det är Göteborg. Göteborg i mitt hjärta, Göteborg i min själ. Längs gator och torg.